Hej! Idag ska vi sätta igång att göra en filuppladdning i POP. Jag har förberett lite grann och framför oss så har vi då ett sätt att välja en fil som vi vill ladda upp och klicka på submit-knappen där det står ladda upp bild. Jag har dessutom ett litet lösenord här som vi kan skriva i bara för att inte hela världen ska skicka in bilder på den här sidan. Så tänkte jag att vi skulle ta och fixa till en uppladdning i det här. Jag har på webbkursservern gjort en katalog som heter Filuppladdning. Och i den här så har jag indexfilen som vi har sett skymta. Jag har en stilmall och jag har en katalog som heter Uploads. I den här uploads-katalogen finns det just nu ingenting, men i den där katalogen ska vi fylla på med bilder är det tänkt, och de ska vi då kunna ladda upp ifrån en webbsida. Så långt som jag har kommit än så länge, jag har förberett lite grann, är att jag har en section, och i den här section så har vi då en if-sats som kollar att om man har klickat i vill ladda upp så ska vi komma hit, men vi hoppar dit till att börja med. Stänger av sidan där också. Om man inte har varit på sidan förut, då kommer vi här. Det jag gör är att jag har ett formulär, och det är det formuläret som vi ser här, den gröna klumpen. I formuläret så har jag två saker som vi ska tänka på när vi ska göra en filuppladdning. Form har en action, en method, och i det här fallet så har vi en encoding type. Encoding type betyder att, eller vi berättar på vilket sätt vi ska ta hand om datan som kommer i det här formuläret, och vi säger att det är av typen multipart form data som kommer i den här. För att få den här filuppladdningsknappen, för att kunna få den där möjligheten att kunna klicka och få en filbläddrare, så har jag då skrivit en inputryta som är av typen file. Det är den som ger mig den möjligheten, så att säga. Namnet är på den där inputrutan file to upload, och det är den som vi kommer att använda i POP-skriptet senare. En submit-knapp har vi också. För att veta var någonstans i exekveringen vi är, så har jag dessutom lagt med en input type lika med hidden. Jag skickar med en hidden variabel som heter vill ladda upp, och jag ger den här värdet 1. Så då vet jag om jag är på väg att ladda upp en bild eller inte. För att kontrollera att allting stämmer skulle vi här kunna ta och skriva ut en text i stil med du vill ladda upp. Vi sparar det där och testar om det fungerar. Vi tar en bild och trycker på ladda upp den, och vi kommer upp till du vill ladda upp, det vill säga allt fungerar strålande. Nu kan vi då börja skriva det här, tycker jag. Vi vill ha ett litet lösenordsskydd på den här sidan så att inte alla kan ladda upp bilder. Vi vill ha lite kontroll på det i alla fall. Så därför har vi då en postvariabel som vi skickar med, som vi kallar för password. Och det vi vill kolla är om man har fyllt i det här lösenordet. Vi kollar om vi har satt den här isPassword, och det här värdet som vi har fyllt i är, ska vi dra till med ett apigt bra lösenord, hemligt 123 till exempel. Om vi har fyllt i hemligt 123 som lösenord, ja, i sådana fall så är vi inne. Och det första jag tycker vi gör är att vi tar bort det här sparade lösenordet på det där sättet. Unset använder vi för att ta bort en variabel som vi har satt till någonting. Sådär. Om vi inte har rätt lösenord angivet så bör vi hamna på else-raden, och har vi skrivit fel lösenord så kan vi väl vara vänliga nog att skriva ut en text om det där, till exempel det var inte rätt lösen. Och en liten länk så att man kan få försöka igen kanske.
Ja, href är lika med, och så ger vi en länk tillbaka till index.php och skriver texten testa igen. Så, okej, okay. Om vi nu kommer tillbaka till att vi faktiskt har skrivit rätt lösenord så kommer vi ju hit. Nu ska vi göra själva uppladdningen. Och för att göra uppladdningen så vill vi ju ha reda på var någonstans som vi ska spara våra saker. Target Directory är namnet jag ger på katalogen som vi ska ladda upp filer till här. Så där, jag skapar en liten variabel som jag kallar för targetdir, och det är alltså då platsen där alla bilder ska laddas upp. Så där, nu har vi oss en katalog som vi vill spara bilder i, och för att kunna ladda upp en bild så behöver vi ju ha reda på vad bilden heter, så vi behöver ta reda på det riktiga namnet som bilden har. Och hur gör vi det där? Jo, vi skulle kunna ta reda på det riktiga namnet genom att vi skapar oss en variabel som vi kallar för targetFile. TargetFile ska då vara så att säga hela filnamnet inklusive katalogen som filen har. Så hela filnamnet får då bli katalogen där filen finns. Och nu ska vi då ha reda på själva namnet på filen, alltså namnet på den fil som användaren valde att ladda upp. För att ta bort lite speciella tecken så kan man använda en funktion som heter base names. Själva namnet på filen ligger lagrat i en stor array, och den här stora arrayen heter files. I files så har vi enligt formuläret med oss file to upload, och det är den här file to upload som vi vill använda oss av, och den här file to upload är det temporära namnet på filen som vi vill ladda upp. Det fungerar som så att när vi ska ladda upp en fil till en server så sker detta faktiskt i två steg. Vi kommer först att i steg 1 skicka upp filen till ett temporärt ställe på servern. En temporär lagringsplats för filer. När det är klart så flyttar vi filen till den katalogen där filen slutligen ska finnas, så att säga. TargetFile innehåller namnet på bilden, det vill säga den korrekta namnet på bilden. Men vi kommer att använda det temporära namnet som bilden får under uppladdningstiden. Och det temporära namnet kommer vi använda oss av när vi sedan ska använda en funktion som heter MoveUploadedFile för att flytta den här filen. Men det tar vi senare. Under den här filuppladdningen så finns det en hel del saker som kan gå fel. Det kan gå fel för att disken är slut, det kan gå fel för att man har laddat upp fel typ av fil och så vidare och så vidare. Det finns många saker som gör att filuppladdning inte fungerar. För att vara säkra på att det faktiskt fungerar så skapar vi en variabel som vi kallar för UploadedOK. Och UploadedOK får då vara en variabel som vi använder för att kontrollera huruvida de olika stegen gick eller inte. Vi behöver dessutom ha en liten kontroll för om det här är en bild eller inte som man försöker ladda upp. Vi har bestämt att man bara ska kunna ladda upp bilder på den här webbsidan, och för att säkerställa det där testet så använder vi en funktion som heter getImageSize. Den funktionen ser till att kontrollera storleken på en viss bild som vi skickar upp till den. Om den inte lyckas att berätta om den inte lyckas berätta storleken på bilden, är det alltså ingen bild, och då ska det inte vara okej med uppladdningen. Så det vi gör är att använda den här getImageSize-funktionen för att kontrollera om det här är en bild eller inte. Låt oss nu säga att
Så ska vi inte skriva. Så här ska vi skriva. Vi vill kolla om den här variabeln isPicture. Den här variabeln isPicture borde vara sann om det är en bild. Men om det här är falskt, det vill säga att det här inte är en bild, då vill vi skriva ut ett meddelande om det där. Så vi säger ut... skriver ut någonting i stil med att bara bilder är tillåtna att ladda upp. Efter vi har skrivit ut det där så vi skulle kunna vara mer och mindre vänliga såklart, men vi kan skriva så där: bara bilder är tillåtna att ladda upp. Det som vi behöver göra också naturligtvis är att säga att den här variabeln uploaded ok inte är ok, så att säga. Uploaded ok är lika med 0. Och up stavar man med u. Så där, vad är nästa sak som skulle kunna tänkas gå fel? Kanske finns redan filen. Och då ska vi inte kunna ladda upp den. Så kolla så att filen inte redan finns behöver vi göra. Och hur gör vi det då? Ja, faktum är att i POP så har vi en hemsmidig funktion för det där. Och den här funktionen heter file exist. Vi kan då fråga om en fil finns eller inte. Och då frågar vi om den här target file finns eller inte. Skulle det vara så att den här filen redan finns, så skriver vi ut ett felmeddelande om det där också, tycker jag. Lite copy-paste programmering. Ja, så där. Den filen finns redan. Välj ett annat namn, exempelvis. Efter vi har gjort det där så sätter vi även den här uploaded ok till en nolla. Men nu har vi gjort ganska många olika kontroller och jag tycker nog att slutligen så ska vi ladda upp filen. Så, hur gör vi då för att ladda upp? Jo, om allting var okej, det vill säga om den här variabeln uploaded okej, om den där variabeln är sann, då kan vi då själva verket börja och göra själva uppladdningen. Den gör vi genom att anropa den här funktionen move uploaded file. Och vi ska nu kopiera filen helt enkelt. Filen finns på en plats på hårddisken och vi ska kopiera den till en annan plats på hårddisken. Där filen redan finns blir första argumentet till den här funktionen. Och det är helt enkelt där filen finns. Och det vi vill göra är att kopiera den till target file. Det vill säga namnet som vi ville att den där bilden skulle ha. När vi gjort det där så är filen faktiskt uppladdad. Och vi kan skriva ut ett litet meddelande. Exempelvis filen. Och vad nu filen heter. Och namnet på filen. Ja, det får vi reda på genom att skriva ut namnet. Och då använder vi basename för att snygga till utskriften av det där. Så filen, vad nu filen heter för någonting, har laddats upp. Så där, då har vi då laddat upp filen och allting borde fungera ganska bra just nu. Men det finns en sak till som jag vet att vi kommer att behöva ändra. Rättigheten på den här filen när den har blivit uppladdad är inte helt korrekt. Rättigheten på filen är nämligen som så att bara ägaren till filen får lov att titta på den. Det vill säga folk som besöker våran sida kan inte titta på filen. Så det vi gör är att vi använder change mod som är ett sätt att byta rättigheter på filer. Vi sätter rättigheten till 0644 vilket gör att andra människor, till exempel webbservern, får lov att titta på filen också. Och det låter ju rimligt. Någonting kan ha gått fel här också, så vi tar att
vi tar och skriver ut ett felmeddelande. Om inte move uploaded file lyckas så kan vi skriva ut någonting i stil med att lyckades inte att ladda upp filen. Det här är dock ett felmeddelande som antagligen aldrig kommer att komma ut, så att säga. Så där. Nu har vi då lyckats att ladda upp den här filen, så kanske vill man ladda upp fler filer. Vem vet? Vi kan väl göra en länk till det där i alla fall. Ladda upp igen? Frågetecken kanske. För att ladda upp fler filer. Vi har nu gjort i alla fall hela filuppladdningen här. Och skulle kunna testa om det här fungerar. Om vi tar och laddar om sidan så ser vi att vi har ett syntaxfel. Expected dubbel är lika med på rad nummer 20. Jag hoppar tillbaka till koden. Scrollar till rad nummer 20. Och ser här att... Så borde det vara. Så borde det vara. Tar och reloadar igen. En konstig ifsats på rad 29. 29 if... Ah, glömt ett semikolon på raden ovanför såklart. Gissas vad många. Glömt ett komma på tecken på rad 40. If move uploaded file, så och så var det här jag har bommat. Temp name ska det inte vara där. Name ska det vara, men det borde inte göra någon större skillnad. Dun-dun-dun. Tänk. Ah, rad 40 var det ju. Här sitter jag och tittar på fel rad. Där uppe var det ju. Det ska vara en sån. Nu matchar de rätta det här. Så där. Nu har vi en bild. Om vi tar och börjar och laddar upp en bild där. Och så skriver vi in fel lösenord för sakens skull. Det var inte rätt lösen. Testa igen. Nice. Vi tar våran bild. Och skriver in lösenordet som vi har där. Tror jag att jag skriver in rätt lösenord i alla fall. Nej, det var inte rätt lösenord. Borde ta ett lättare lösenord när jag håller på och prova det här. Där! Filen tack, har laddats upp. Ladda upp igen, ja, säger vi. Så där, nu har vi då laddat upp en fil, men vi vill då se om det här verkligen fungerar. Så vi trycker på våran uploads-katalog och uppladda. Och där ser vi att filen har laddats upp. Allting är frid och fröjd alltså. För att göra det vackert så borde vi kanske skriva ut namnet på filen, det riktiga namnet istället för det här temporära namnet som den får. Okej, så efter den här rutan här så vill jag ju kunna visa upp de bilderna som vi redan har också. Så det tar vi och fixar till. Visa upp bilderna som blivit uppladdade. Så, hur gör vi det då? För att kunna visa upp alla bilder som redan har blivit uppladdade så behöver vi visa allt innehåll i den där katalogen, i alla fall bilderna som ligger i den där katalogen. Så det får bli nästa grej att ge sig på. Redan uppladdade bilder kan vi skriva ut som en liten text i alla fall. Nu ska vi då ta och visa alla bilder som finns i den här. Vi vill öppna katalogen där bilderna finns och den katalogen öppnar vi med hjälp av att använda oss av funktionen OpenDir. OpenDir är en funktion som öppnar en katalog och ger mig en handle, eller förlåt, vi öppnar katalogen som heter Uploads. Den här genom att köra den här
open deal på en viss katalog så får jag en referens till den här katalogen. Den här referensen kallar vi för en handle. Det är som en vägvisare var någonstans som min katalog finns på filträdets alla filer. När vi då har öppnat katalogen så vill vi ju läsa innehållet i den där katalogen. Vi vill använda en funktion som heter readDir för att läsa innehållet i katalogen. Och katalogen hade vi ju en referens till, den kallar vi för handle. Så vi läser katalogen, vi läser alla saker som finns i katalogen och det där blir olika entries som finns i katalogen. Sen vi vill ju kolla så att de här entries, så att det korrekt sätt, eller det korrekta sättet så att säga, att läsa en katalog på är att vi vill kolla så att ingenting går fel i den där. Så den här loopen, while-loopen, kommer att läsa alla entries som finns i katalogen. Ända till så att säga saker och ting går fel, det vill säga att det inte finns fler filer i katalogen. Så länge det inte går fel, så länge som det finns någonting kvar att läsa i den här katalogen, så kommer vi att öppna och läsa saker och ting. Nu är det så att i den här katalogen så finns det massivt med filer, kanske vad det lider. Det är några filer som vi inte vill ha med. Om entryt, det vill säga namnet på filerna som vi loopar igenom, om det är, vi vill inte skriva ut katalogen som heter punkt eller katalogen som heter punkt punkt, de vill vi inte ha med. Så vi kollar så att vi inte tar med dem där. Om entryt, det vill säga namnet på respektive bild som vi loopar fram, så vidare inte är punkt eller punkt punkt, så vill vi skriva ut bilden. Och bilden, ja, den skriver vi ut på vanligt manér. Image source är lika med, och då ska vi då ha katalogen uploads snedstreck namnet på bilden, och namnet på bilden är ju entry. Och på det sättet så kan vi då loopa igenom alltihopa, och eftersom vi då har öppnat en katalog så får vi inte glömma av att stänga katalogen, och det gör vi med hjälp av close dir. Och det som vi vill stänga är vår handle, det vill säga referensen till katalogen. Jag har nu sparat och det är dags att kolla det här. Här har vi ett syntaxfel på rad nummer 73. Vi ser vad det kan vara. En typo antar jag. Jajamensan, glömde semikolon på raden ovan. Sådär. Här är då en bild som vi har laddat upp. Vi kan ladda upp en ny bild. Trycker på bilduppladdaren. Väljer bilden. Skriver in lösenordet bara för att inte alla i hela världen ska ladda upp bilder här. Och trycker på ladda upp bild. Varpå den skriver ut filen där det där har laddats upp. Och vi får bilden här. Om vi vill se att vi väljer något annat. Vi väljer en POP-fil. Och så tar vi och försöker att ladda upp den här POP-filen. Det som händer då är, även om vi har skrivit rätt lösenord, är att bara bilder är tillåtna att ladda upp. Så får vi frågan om vi vill försöka igen eller inte. Så, om vi laddar upp någonting annat, någonting som inte är en bild, så kommer vi få ett felmeddelande om det där. Så! På det sättet så kan vi göra en ganska enkel, ganska smidig och ytterst fungerande filuppladdare i POP. Jag tackar för mig. Hej då!